Och man lät gissla Jesus och vred samman en krona av törnen och satte den på hans huvud och klädde på honom en purpurfärgad mantel. Sedan trädde de fram till honom och sa: "Häll dig, du judarnas konung", och slog honom på kinden. Och han bar själv sitt kors och kom så till det ställe som kallades huvudskalleplatsen, på hebreiska Golgata. Där korsfäste de honom, och med honom två andra, en på vardera sidan och Jesus i mitten. Men vid Jesu kors stod hans moder och hans moders syster Maria, Klopas hustru, och Maria från Magdala. När Jesus nu fick se sin moder och bredvid henne den lärjunge som han älskade, sa han till sin moder: "Moder, se din son." Sedan sa han till lärjungen: "Se din moder." Och från den stunden tog lärjungen henne hem till sig.